Vi är tillbaka på Island. Det var här som jag och Ville gjorde vårt första jobb som frilansare tillsammans i början av 2016. Och sen dess har vi varit och jobbat i Burma, gjort om opiumrebeller. Vi har varit i Indonesien och skrivit om islamism. Men när vi har gjort de här jobben så har vi tänkt att det är ganska mycket som saker som inte kommer med i reportagen som är intressanta. Typ när man hoppar över sängar och sånt. Saker som går snett. Det kan vara saker som vi är oense om. Och bara etiska dilemman för journalister som vi ställs inför nästan varje dag. Som vi tänkte att det kunde vara kul att fånga upp och dela med sig av till en publik som annars inte får se det här. Och också ge liksom en inblick i ett jobb som vi tycker är ganska kul. Mat! Så nu ska vi börja filma när vi väljer vilken restaurang vi ska gå på och sådär. Vi har en dyr och sen finns också fisksoppa. Finns ju val också, men det får man nog inte äta. Är det i helgen det är val? Nu är vi tillbaka på Island för att göra ett porträtt för tidningen Vi. Ja, vi kan säga vem det är. Det här kommer ut långt efter. Ja. Håkan Juholt! Juholt sitter på en rastplats en bit bort och väntar. Okay. Så han har ju bilen. Han har en bil. Han har sin bil. Mm. Och han hittar inte hit. Så han körde och ställde sig längs med vägen. Ja. Nu sitter vi och jagar Håkan Juholt i bilen. Och det är ju möjligt att han har skippat de här kontinentalplattorna. Och riktigt bra lagun. Jag hoppas lite det. Jag hoppas lite att vi stannar på lite ställen och så att jag kan göra mitt jobb också. Blir det någon musik? Only fools struggle.